surfing och majs här på Mossens gård utanför Karlstad, nära Skåre, tror det var. Så. Jag menar, någon kan... Någon, man behöver inte... Man kan... Man behöver inte ta med sig egna... Korgar, nej. Man måste ha en påsar och packar. Man får låna en påse, ja. Man får påsar. Här är påsen. Ja, och här är en majs. Det känns som man kanske tappar bort sig här. Ja. Var är pappa? Han är väl här någonstans. Är det björd om någon kan, någon kommer med en hund? Ja, kanske. Jag tror att man ska ha hundar här. Titta, de har en hund! Det känns som man nästan jamlar i på. Någon kanske får ju varför inte vi har lagt upp en lido. Det bara vi tog semester på våran kanal. Jag måste stå så här. Jag plockar tre stycken i alla fall. Det är så många. Jag har hittat fyra. Varför blir ni in de mindre folk? Varför på jordgubbsposten är det mycket fler? Så. Men gå fram för då. Linda, plockar du av dem lite så här? Ja. Ja, bra. Eller... Jag vill inte ta av allt, men... Lite grann, titta på det sen. Ta bort lite så att det... Blir ett, ja,
har lite lager kvar innanför. Varför? Jo, för att då är de lite skyddade också. Så. Jag plockar och bryter på det sen. Jag har mina pås. Skyddar de ser ut så här. Ja, men det gör ju. Ja, jättebra. Kom! Linda! Ja, men vänta snälla. Jag vet vad vi ska äta på någonting sen. Vadå? Majs. Jaha. Det här är omogen bajskorv. Ja. Titta, här är en fetting där. Några lite till. Det ser som man tittar runt. Mm. Så att man kan inte se. Oj. Jag sa oj. Varför? Det gick påsen sönder. Men det pappa inte tjatar. Pappa är koncentrationen.